pappa. Deras längtan är så svår. Och kvinnan som fryser utan vatten, utan mat. Ukraina, just idag. Ser du inte alla dessa trasiga hem? När bomberna briserat finns inte mycket kvar av dem. Människor som lever i skräck och i hot. Ukraina, just idag. Jag tänker be för Ukraina, be med mig. Jag tänder ett ljus för Ukraina, tänd med mig. Det är något som hänt, vårt kära broderland. Jag tänker be för Ukraina, be med mig. Krigsmaskin från ett annat land. Ingen hänsyn, inget värde har varje människoliv. Ukraina, just i